Shoe wheel, welcome to me. Shoe wheel, ski wheel, welcome to me. Cioè, la femmina. Julia, Lova, Ingman, welcome to me. Hoppas allt är bra med er tre som har skrivit tjejerna. Emil Palme, välkommen till mig. Varför är den subben på min kanal? Jag undrar bara. För jag kommer köra mer. Ni kan göra med. Varför är subbar alla på min kanal för? Alla. Vem var det två stycken som har subbar på min kanal? Bara er till den starta streamen. Hallå? Ja, hallå. Ja, hallå. Det är doftande pub. Han ska löda mig ju. Jag kunde inte invite. Jag accepterar bara som en fråga. Hej, tjo, Albin, välkommen till dig med. Lämna ni fjärna mig. Ska man inte spela idag? Tjenare, Pedram, välkommen till gymmen. Hallå, ska du köra skåd? Hallå, kör Dino. Är det live på YouTube? Ja, tjena liven. Om ni ska vara med på Twitter måste ni prenumerera på min kanal. Nej, jag är ju prenumererat på 18 år. Ska ni vara med på onsdag klockan 6, finalen? Jag vet. Vilken final? Men Dino, du vet hur att jag prenumererat. Men hallå, jag också. Tjena, Marre, välkommen till gymmen, hoppas allt är bra med dig. Vilken ska vi köra creative? Då måste ni superpiggarna för att vara med. Oh.
Du kör creative eller? Jag känner mig creative turnering och sånt här på länge. Det var sista gången igår. Det är semifinal på onsdag. Hallå, får jag vara med i semifinalerna? Nej, det är redan för, det är, du kan inte vara med. Nej, varför inte? Vad var det ni körde? Jag vet inte, börja på det här. Tjockorvet 09, vad kommer du köra? Vad står bra med dig? Vad står bra med dig? Det var för finalare. Vad var det man gjorde för att de kom med? Behövde man vinna eller? Ja, Shurabi! Jag vann ju på den här matchen, så här. Fast jag vet inte, final. Hallå, Rabi? Rabi! Hallå, hallå, hej, hej. Ska vi spela customs här eller? Jag är på YouTube. Är jag live på YouTube nu? Ja, jag är live på YouTube. Jaha, för det kom inte upp för mig. Jag kollade om det var live, men det såg inget för mig. Ja, men du kan bara söka på mig. Jag vet, har du supportat CSK, Rabi? Ja, men jag har 1590 subs. Men oj fan, vänta det. Hej, Rabi, jag har 528 subs. Nice. Jag har inte kunnat streama för jag har mycket. Ja. Det är nice. Jag ska bara. Ja. Men ska jag köra squad eller något sånt där? Ja, vi kan köra squad. Jag ska bara sätta på Streamlabs. Ja. Men kika inte mig. Jag ska bara. Men med tagg horn. Fel. Jag följer dig. Jag gjorde typ, jag gjorde en dynamobil. Jaha. Men jag kan fixa det sen då. Jag ska bara vänta. Vänta, det är creative. Det är creative. Nej, det är public. Varför kommer inte göra mig? Ska jag köra creative eller squad? För när jag kör creative får jag 200 ping. Nej, jag kommer också lagga också. Jag kör custom games. Okej, det fanns precis. Jäklar. Ska jag börja köra custom games nu? Scare Showtime lista. Jag vann ju igår på en min turnering. Kan vi köra squad custom? Det är den. Det är ingen turnering. Idag blir ingen turnering. Nu var det något att göra fashion show. Vet du X-Rabbi på vad heter den? Nej, jag heter Rabbi på Göteborg bara. Men jag kan inte bli Rabbi för kort. På onsdag blir det en turnering. Men med Tycoon. Åh jävlar, åh fan vad fett. Men det blir ingen innehåll. Det streamar bara, eller hur? Ja, men vi kör, vad heter det? Vi kör, vad heter det? Team Rumble Custom Game. Nej. Nej, vad hemskt! Det är vi unarv med han. Vänta, är jag live? Jag är live. Vilken arabi? Fan vad nice. Jag ska bara kolla. Jag är inte live, nice. Men jag ser inte min live heller bara. Men jag vet varför jag inte ser min live. Den är privat tror jag. Gitt det. Ja, varför jag är den där killen hela tiden när du är live? Jag ska bara sådär. Det är kanon. Jag ska gå live nu. Jag har världens dag imorgon. Nu är jag live sådär. Vänta, någon inviter mig. Rabi, varför lämnar du för Rabi? Vad är det så jag är Rabi? Ni kan gå in på mig och kolla på koden här. Nej, men vänta. Dino, kan vi köra squads? För min mobil har ingen laddning. Okej, men jag kan inte koden för... Jag kommer joina Rabi. X-Rabi, vart är Rabi?
där då. Rabi. Kan jag få göra Rabi? Där. Jag har en party! Så. Blå, sådär. Ja, men tjo! Eller, ha, dina, okej, din får vara med. Jag måste vara. Ja, för den här killen, jag ska spela med Vorkar, för jag ville säga innan, men jag var, men ja, den svarar han inte. Ja, men det var inget. Men så kickar jag då, jag kickar Crazy Time. Nej, jo, Crazy Time. Det är folk in i din chatt som är, men jag bara fart i privat. Rabi, bor i Tensta? Rabi, bor i Tensta? Jag har bott i Tensta, eller ja. Bor du nu då? Nej. Jag funderar då, grattis Isa team. What are you doing? Tjena. Jag vill sova. Det är det jag som har. Ah nej. Jag bodde inte ens 6 år. Hej Jamile, välkommen till man. Nice guy. Jag får gå inte kickan för det där. Vi kör squad då. Vi kör en vanlig squad först, för jag har inte kört jättelänge. Inte jättelänge, men jag har inte på. Jag är första gamen då. Ah. Hallå, och ni får inte tycka det är dåligt för att jag kör på dator. Grattis. Grattis, vänta. Har jag V-Bucks? Nej, jag har ingen V-Bucks. Jag kunde gifta dig annars någon dans. 100 V-Bucks, 100 V-Bucks någonting. Men jag ser på jäklar. Om du sortar på däkten. Vad det? Men vi kör vanlig squad, så det är ja, vi är vanlig squad, det är vanlig squad. Men brö. Ja, jag tänkte vi skulle köra första gamet för mig. Fett, jag har inte träffat det. Men det här är också mitt första gig om man börjar custom games. Så ska vi köra det här eller ska vi köra custom, custom games efter? Ja. Mm. Tjena Adam Ekman. Fast vad för custom games ska vi köra då? Vi ska köra squad customs. Alltså screams eller? Ja, and the snows. Kan vi köra att alla säger att ingen får döda in av tredje gånger? Ska inte få den här svenska custom combo scream? Ska inte få den här svenska custom games combo scream och annat? Vänta, jag ska bara säga det. Vad är det för dig? Varför lämnar han? Ja, han vill inte, han kan inte säga så bara. Men, ja, vi klarar det här ändå. Det här klarar det ändå. Var ska vi landa förresten? Okej, vi landar bara vid till snabbt och sen så ja. Så här lite tryhards eller kameran och så. Kan alla skriva Shubre efter jag har skrivit? Dino, kan du droppa? Yes. Oj, okej, jag trodde det är okej, du är typ så här, vänta, vart är du? Tjena. Okej, tjena, du är till Albin Nyberg, välkommen. 600 meter ifrån oss. Jävlar vad många som landar här. Jag vet inte vad det är med skrina, men ja. Ah, folk här. Fan. Jag fick inte här. Jag kommer. Jag har ingen nästan. Där Trims. Har vi. Det är MLG Alvin, ja. Där. Va? Streamsar mellan oss, eller? Vad är som är gamers med oss? LMG. Ah. Död. Nice. Ja, jag är död. Jag har inga vapen. Ja, jag är död. I trakten i hatten i hatten i hatten. Inga vapen. Ja, jag har jag kan testa sak. Oj. Tänk om de dödar mig nu. Skriva, han spelar jättesmart. Vem, jag? Ja. Oh my god, jag dödade den här hoppbollen. Jag gick förbi knocka en kille med. Jag kommer. Ja, tre kills.
Vad fan? Vad gör du? Oh! Oh man, jag sitter ju utanför mig. Har du någon vapen med? Jag har bara tack och jag vet inte. Vad gör du? Och fuck, någon kille kommer. Jag kravklar, kravklar. Va? Yeah. Okej, vi livar. Fast vi körde smart där. Då. Ja. Rutsche med. Med dig? Nej. Nej, det är ingen, nej. Jag ska öppna din och slajer nu på min dator. Vi ska köra customs nu. Pro. Min var inte en till bara. Nej, det kanske är en random fill. Vad har du för supporter creator? Jag får inga pengar för det, så att jag har inget kort, så det är ändå ingen idé att säga den. Jag kan inte säga den här själv också. Ja. Är koden pro? Nej, koden är inte pro, jag skrev bara pro. Koden är inte pro! Så jag säger, jag förlåt att jag sa det. Vänta, vi mäter en till bara. Men nej, vi kan köra random. Yummy boy. Okej, vi kör random då. Men, ska vi köra combo eller vad ska vi köra? Vi kan köra en combo, ja. Ja. Ja, men jag ser på koden här. Här, Rabbe, gillar du, vad heter det, det här skinnet som jag har? Eller Reaper Pickaxe? Rabbe, det var typ 35 inne på min stream i förrgår, eller igår. Nice. Jag hade stuvit över i fredags. Koden var... Kyckling, fisk med 1, 2, 3 ska jag. Nej, vad ska jag? Nej, men ta typ hund 1, 2, 3. Okej. Okej, hund. Rabbi hund 1, 2, 3. Där. Kod. Oj, nej, vad gör jag? Squad fil. Är det combo eller vad är det, sa du? Ja, combo. Ja, kod. Susan. Fast, kan vi vara typ så här ledare då? Ja. För det går inte att döda. Det kan det vara, ja, ska bara ta bort det här. Isak, välkommen till gymmen. Hon ska skriva hej, okej, där. Isak, välkommen till gymmen, tjo, Liam. Vänta, vad är det? Det är combo på 20. Vad händer? Där, koden är Rab, det är Rabbe skriv koden. Combo, skålfil. Nej, Dino. Kod 1, 2, 3. Dino. Ja. Du vet såhär, där det är såhär Fortnite, såhär chatten, såhär där man kan skriva såhär längst ner till vänster. Skriv där koden och sen så såhär håller du den. Jag gör någon annan. Hur många inne är redan live? 7. 9. Den är 4. Bra. 9 på min kämpa. Och Rabbi? 4. Okej. Ja, min kanal är stendöd. Jag funderar på att göra en ny kanal, fast nu när jag vet inte om det är värt en kanal. Nej, men då kan du väl inte göra, vet du det? Den har varit med i mycket grejer, så... Det
Nisho, Erik, välkommen till streamen. Hej, 915 subs har han ju. Alltså, kolla hur många subs jag fått i fredags till nu. Vänta, om man räknar, hur många har jag subs jag just nu? 528 oj. Minus är du. 528 minus. Dino, har du sett Erik och den nya banner och profilbild? Ja. Vart då? På YouTube. Jaha. Det är jag som har gjort den. Ja, det, jag tycker inte det är fett. Jag har 33 subs på i fredagstiden här nu. Jag ska med koden i chatten för det är 7-5 minne, alltså 5. Men vad var det som var crazy på då? Det är 2 som har ansökt. Den är, vänta, den är Rabbino. X-Rabbi. Nej, inte X-Rabbi, Rabbino har också någon siffra. Vänta. Jag tackar Rabbi, den här feta nice. Är det du som gjort den? Till ja, det är jag som gjort den. Är det du? Jag har en sån här snygg Dynamo-bil. Ja, okej. Vill du känna Tron? Vill du göra min klan? Tron 1, alltså jag vet inte folk. Alltså, har ni en Discord server? Jag kan fundera på det då. Jag funderar på joinen. Så du joinen till? Det är någon som sa att vill du joinen till klan? Det är 7 inne. Vi kan inte starta en, för vi måste vara mer. Liam och kollar ett. Jag startar. När jag vill. Sådär. Hej Arvin legend Kasirga. Hoppas allt är bra med dig. Ja, vi ska göra det, men den är inte klar. Aha, jag förstår. Robin, det ska vara en Dynamo bit när det är så Dino Sitkovic. Går det? Ja, det är inte jättesnyggt när det blir så långt namn för att på bilden, förstår du? Jag vet. Men jag kan fixa den då. Ja, jag ska försöka göra den då. Ja. Vänta, om du ska skicka, ska du skicka den till mig? Eller ska du bara ladera min profilbild? Jag ska skicka den till dig. Ja, men hur ska jag kopiera den? Ja, det är så här bitbild och så. Du laddar ner den på Discord. Vad sa du? Du laddar ner den på Discord, jag skickar där. Rabbi, kan du säga till Dino? Jag blev bannad från hans chatt, men jag gjorde inget. Dino, en kille som Koko blev bannad från din chatt, fast han gjorde inget. Va? Alltså, jag tror på han. Jag kommer inte ställa... Okay, ja, vi väntar. 9 personer inne. Rabbi, kan du se till Dina att jag blev bannad från hans chatt? Men jag alla gjorde inget. Jaha. Ja, jag kom hit istället, kommer hoppa runt din och din stream lite då och då. Det är mer i din stream än i min. Ja. Ja, det kan alla starta? Hallå, kan jag starta? Ibland går det för de andra starta, men oftast går det inte, men testa inte. Okay. Ja, Tron 1, jag kan fundera på det, men... Ja, det är 10 som inne! Vi kan starta nu. Ja, Adam är på Discord, vänta, jag ska bara... Vi är 9 där. Jag tror på triangel när man kör på PC där. Det gick inte att starta. Nej, vänta. Rabbi, vad var det nu än? Rabbi... fan, det går inte, vänta. 8903. Den invite mig i scen i Liam. Och jag kanske kan invite mig. Det här är min Discord. Rabbi, 8903. Kan du länka min starta Discord? Nu. Ska jag starta nu? Ja, starta. Fina tassin, välkommen till stream. Hoppas allt bra med dig. Ja, just det. Alla landar mitten. Alla landar mitten och inget har vapen. Jag skriver min chatt. Det var ju just Connelissa som bann. Alla landar mitten och inget har
meet. Du är 78. Du kom inte med det. Aj. Är 12 inne? Vad är 12 inne? Okej, okay, alla den i mitten. Det är Rabbi är ju ute. Rabbi, du är i gamechat. Oj, jag är i gamechat. Party. Ja. Tjena. Så, men ja, nu kan Rabbi, han... Rabbi, har fixat en present till dig. Du kan inte gamechat. Så bra. Nice. Jag mallar dem. Skriv du in din... Ni kan gå och bygga. Hallå, ni kan gå och bygga så går jag och hämtar vapen till er. Ja. Säg till alla att de ska gå till den här bron. Ja. Vänta, jag ska gå där. Alla landar där. Vi körde casting ljus. Hej, så bara. Länge. Jaha. Ja. Men jag undrar vad det är. Jag tror jag vet vad det är, men... Eller, jag är inte säker. Hallå. Någon kille kommer att ta vapen. Det är jättemånga här, kan jag komma och hjälpa? Vänta, jaha, är det där spelet jag ville ha som jag önskade? Hallå du killen, gå och ställ dig där då. Du ska med Lisa, vänta. Ja bra, hög macka. Du ska med Lisa, det är Corinne 82 på mig. Anbanan. Jaha, är din, kan du anbanna kokosen, han vill det. Eller du måste inte, han vill gärna det. Vem ska jag anbanna? Jag kan inte till koko. Jaha, ja. Ja, nice alltså, tack. Nej, droppa. Du kan gå på en YouTube-studio och... Harry, kan du säga till den där killen då att droppa sitt vapen? Tack så mycket, Hassan. Jag skattar det jättemycket. Harry, säg till den där killen att droppa sitt vapen. Droppa sitt vapen. Hallå, den här bike-bomben. Bike-bomber. Ja. Bike-bomber. Är det här bike-bomber? Ja, han tog upp en pistol. Jag gick på YouTube studio. Jag skjuter han. Du droppar vapnet. Vänta här, vänta här, här, här. Ja, bra så. Ska jag ni YouTube studio? Alltså, hallå, hallå. Alltså direkt, Rabbi, alltså direkt. Hallå, kom. Måste jag ladda ni YouTube studio? Vänta där. Vänta, hur menar du? Vänta, menar du? Vänta. Jag ska köpa 70 koden till dig. Ah, tack! Ja, det var TK efter Dino. Ja, så där fick jag också. Ja. Han köpte en spjäl. Droppa, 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 droppa! Mats. Ska köpa 70 koden till dig. Ah, tack så mycket. Här kom Dino, här kom material här. Här kom, ta allt mitt material. Tjena Lundqvist, välkommen till streamen. Hallå, gå ställ er. Gå ställ er. Ja. Nej, jag ska inte göra det. Min svar. Du måste bara räkna alla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Heavy. Men vad gör han i killen? Avvarligt. Oj. Vad gör du? Jag har en ninja skin. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. För jag är rädd om vad händer med koden. Fast när du säger köpa, så då ska du säga bara, jag förstår. Jag förstår. Här, var det jag ska ta för det här? Kom här då. Här. Jag tycker att det där skinnet är fett bra, det är fett bra. Kom nästa. Förhagen var det med. Hallå, jag tror att han ska gå idag. Det var inte riktigt där. Oj, 10 tittare, det var länge som hade det. 10 tittare? Väldigt länge sedan. Jag har 2. Jag kan länka den kanske efter här. Alltså, pickaxen förstör typ allting, den är för stor, tycker jag. Jag dödade den. Jag får gå vidare så länge. Rabbi, vill du inte ha ett annat spel? Om du vill kanske få fler spel till dig eller V-box eller något sånt. Ta sin, ja det är lugnt. Nej. Du behöver inte köpa spel till mig. Pickaxen förstör allting. Jag skulle uppskatta det mycket. Pickaxen förstör allting, sorry. Ja, döda.
Alltså ja, du måste inte köpa till mig Tassin. Alltså jag skulle uppskatta det annars väldigt mycket. Alltså du måste, det är ditt val. Jag hade hela setet. Men inte, skin, alltså, inte skinnet, inte skinnet. Pickaxen och backpacken. Alltså det är helt okej, alltså jag tycker faktiskt att jag det är helt okej. Jag tycker det är snyggt, alltså det blir snyggare än snyggt. Mm, okej, okay, men vi går vidare. Han får gå vidare. Nej, verkligen tycker jag inte jag är snygg på den. Ja, han får gå vidare. Nej, men pickaxen också, alltså den var ju helt okej. Ja. Nej, alltså kolla. Backling är inte jättesnygg. Fler saker till dig, utan flip. Ja, tack så mycket Tassin. Alltså det behövs inte. Alltså backling är inte jättesnygg. Skulle du ha den? Ja. Han går vidare. Han borde gå vidare. Verkligen inte jättesnygg. Det är nice skin, men det är ändå inte värt att gå. Kan jag få ringa dig? Nej. Ja, nej, inte nu. Det är helt nu, Lyman. Jäklar vilken material han är. Han har ingen backpack, sorry. Okej, det är sista. Han har ingen backpack. Hallå, vad gör ni? Hallå, sluta skjut. Hallå, kom, ställ er. Fasta där, men vem fixar så fast det kommer fler drag. Vad som helst. Ja, tack så mycket. Men vad gör de? Ja. Ja, kom. Kom, Rabi. Vänta, jag startar. Jävlar, vilken gud han hade! Hallå, vänta, vad? Jag har aldrig varit där. Jag vet faktiskt inte. Nej, hallå, gå och ställ dig. Det finns inte dansen. Oj, hon är efter match. Ja, kanske. Jag tycker inte om den där dansen. Det vet du, jag är inte jättesugen på att köra, vem är det? Vad ska jag ta? Hallå, Rabbi, kom. Nej, hallå, kom. Alltså, jag tycker inte att han ska gå vidare. Vi tar dansa, säg han att dansa. Dansa. Hej, så vad heter den? Är det med dans? 28, 28, 28. Nej. Adrian! Ja. Men jag vet inte om jag kan köra efter mer, för jag har inte lust att köra mer. Man ledde. Oj, jävlar! Åh, fuck, jag skulle... Vänta här. Här, kan någon komma och resta han? Fuck, jag råkade döda han. Nej! Hallå, varför dödade jag han? Hallå, ni skulle resta han! Brevans, hallå! Brevans, hur fan... Alltså en till Brevans, okej. Okay. Rabbi! Hallå! Rabbi Liva! Epic stängningshav, han skulle kanske det. Okej, hallå, ni två, kom! Är det någon kvar? Ni ställ er på varsin! Ni får rösta! Okej, vänta, jag ska göra så här då. Nu kör emot, hallå, vi kör den här spray. Spray. Hallå. Spray, dina kommer köra spray. Här ser du här.
Hallå. Jag kan inte bygga där. Oh fuck. Jaha, nej, jag bygger en ramp till dig. Okej, kom och kör spray. Imorgon. Lämna. En bra olje. Jag joinar dig sen. Hallå, bra olje. Jag joinar dig sen. Det är här. Här. Ska du bygga det här? Ska du bygga? Nej, men hallå. Ska du bli dödad? Vad gör han? Vad gör jag lite grann? Ställ dig här! Alltså har han för... Ah, bra. Du vann! Den här vann. Du vann. Här, där har hon. Dansa. Dansa. Nej, död oss! Död oss! Död oss! Död oss! Okej, okay, alla livar. Vem vann? Vet du då? Not skin. Du var, vad heter det? Vad sa? Hallå, kan någon i chatten skriva det som vann? Det som i chatten skriv. Och på riktigt, fuska inte. Att vända med Robby. Tornet, hans Fortnite kraschade, det är därför han syntes av. Vem är Robby? Ja, Robby. Vänta, vänta. Dino, kan jag få vara i din lobby? Ni, en efter rondan ska jag nästa aldrig vara med, men en streamer. Jag får aldrig vara med på en streamer. Vem är det? Hallå? Vad kör du? Vad sa du? Vad är det? Jag ska avsuppa din kanal. Bro, jag appellerade ögat. Vad har jag gjort? Vad har jag gjort, Lena? Bruh. Jag bara... Okej, okay, jag får alla suppa på min kanal. Jag har inte gjort något till mig, okej? Okay. Jag skojade. Vad kickar du på? Alltså, de är fan toxic. Han... Men hörde inte vad han sa? Hej, Shotubi, välkommen. Noah, hej, Heggy Kvist. Om du ska spamma koden, då kommer jag ta emot dig. Och jag kommer lägga koden i en Discord istället. Här, MX-Rabbi, in the launcher. Jag tycker för dig. Jag ska se ifall min kod funkar, eller en kod funkar. Nej. Du kan ge dig en shoutout i chatten så jag kan få följa det. Nej. Fan. Förlåt men, nej, sorry. Hur länge har live stream? 40 min. Jag vet inte om vi inte åker live streama längre. Ja, jag. Okej då. Fast annars ska du länka min kanal. På YouTube. Victor, här kommer skriva, vi. Kan du anbanna mig? Hur ska jag göra det? Jag vet inte vad jag gör. Fast hur kan han skriva då?
ska vänta, här, du, du skriver min kanal i, vad heter det? Jag får den här chatten. Ja, här då. Tjena chatten, eller tjena streamen. Välkommen. Välkomna. Ja, vi ska köra lite custom games. Fast vi ska vänta på den här killen. Varför är han in the launcher så jävla länge? Fast det är nog fel att säga till alla att gå in i min chatt. Eller att gå in i min. Alltså nu är en inne. Är det du Dino? Ja. Är det du som är inne? Ja, nej det är inte jag. Nu blir... Kan du skriva någonting i min chatt? Ska jag länka din? Jag? Nej, kom igen. Ni får... Ni kommer först kasta gus med någon annan kille. Är... Vad heter han? Jimmy online? Nej, inte Jimmy. Ska du köra med Robby eller? Ja, men han är in the launcher. Men vad heter han då? Fast ja, jag har invitat han. Men kan du länka, kan du skriva något i chatt så ska jag länka till din YouTube-kanal i min chatt. Nej men ja, min mobil är ju död så och det är något konstigt jag inte skriva i såhär folk. Vad heter du på YouTube då? Ja. Jag skriver till Fortnite chatten. Längst ner till vänster. Heter du Kristoffer? Ja, bara namn. Okej, då. Okej, gå in och följa på YouTube. Gå in och följa på YouTube nu. Kom igen, en till sub så får han fan 20. En till sub. Ja, jag har 20 sub nu tror jag. Eller någonting sånt. Hej man, tillbaka med trymmen. Jag ska dra. Tja, what are you doing? Tja, tjena. Alla går in och subbar. Gå in och subbar på den där killen. Fyra inne. Två kommentarer. Toalett ska vi köra också. Alla spammar F. Tjena, Tronet. Eller Trown, eller vad det heter. Är du inne i min kanal, Dino? Nej, jag försöker säga att alla kan sova på mig. På dig. Aha. Få i kommentarer. Alltså, min laddar och bara glider i hela tiden. F. Lisette Forsblom. Tjena Lisette Forsblom. Vi tackar för idag. Vi hörs nästa livestream. Kommer gå senare kanske.